Tjena. Startar jag den här vloggen igen. Tyckte att jag skulle göra det. Sitter och väntar nu på Henke ska komma ner. Jag först den här gången känns jävligt bra. Förlåt för jag solbrinner, men det är sjukt soligt. Man ska inte klaga. Det gör jag inte. Denna gången är det inte så tidigt som igår. Så det känns ju skönt. Så ja. Nu är det bara att köra till Husby och fixa med minin. Det är det som står om planerna och jag ska redigera lite. Så ja, det är bara att vänta. Så vi ses när han har kommit tycker jag. Det var han som skrev nyss. Så vi hörs sen tycker jag. Nu får vi vägbilarnas mecka igen. Den här jävla hårdan. Jag har redan startat. Har du redan saknat? Jag har redan startat vloggen. Där hemma. Jaha. Ja. Idag igen? Ja, idag igen. Kör en lite spänning. Ja. Så. Hoppas du sa något vettigt. Ja, det gjorde jag. Okej. Jag berättade med lite med moda och lite. Ja, för fan vad sletar man. Det var så världens brännare. Det är snyggt. Det är därför jag har linne idag. Och sånt. Så jag får vara spännbög idag. Sen har jag en streck här i nacken där, där jag hade pressbandet. Det är med jävligt snyggt. Nu är vi just. Ja, jo, det märker de nog. Mm. Det hoppar och skapar och alltså, överallt. Jag tror jag har fått fart i det. Ja, men de hör att det skapar. Ja, ja, ja. Det hör ni ju. Nej, nej, vi hör igen. Alltså, fan, många jag börjar bli trött på skit här nu. Ja, jag med. Nu är det fan mycket Osby alltså, känner jag. Jag är med idag. Jag tänkte jag skulle redigera lite. Ja, fast du kunde ju gjort hemma också. Du hänger inte med bara för redigering. Nej, men sen känner jag att det är inte så kul att vara hemma själv. Eller? Nej. Nej, så vi har laptopen med oss. Marie, hon sitter och redigerar Emma-bjuda så länge. Så den hinner bli klar. Så kommer hon se för spring break med ut nu snart. Yep. Ja, den är kanske ute när denna vloggen kommer ut efter sig. Det kan ju det nu. Så det är mycket regn som kommer ut nu. Kolla, de har fortfarande inte lagat det här virus. Det har stått och blinkat så i 3 veckor nu. De har nog kommit på nu att vi behöver nog inget virus där. Vi kan, alltså vi behöver inte laga det. Det är skit i det. Kostar för mycket laga. Men fortfarande fint väder. Ja. Det tackar man inte till. Nej, det är skönt. Nej, men nu ska vi fan, idag ska vi bli klara med kammen på bilen i alla fall. Måste vi bli. Ja. För sen är det bara det tråkiga kvar. Sänka bilen. De här coilsen är kanske inte så roliga. Vi får se. Hoppas att det är mindre jobb med dem än vad vi tror. Jag tror att vi kommer rätt så långt idag. Eller ni faktiskt. Jag hoppas det. För nu vill man bli klar. Men ja. Tanken är att vi ska köra skorna runt. Så ni får hålla tummarna. Vi får se vad den klarar skorna runt. Kan inte gå och köra bil. Vi vet ju inte hur låg den blir ännu. Vi får väl se. För att stopp i Kristianstad. De hjälper oss med julinställning. Men sen så... Det gör nog, det är nog guld värt tror jag. Så det blir nog bra. Men vi ses på Dekal 24 sen då. Det gör vi. Hej då. Hej då. God morgon Mange. God morgon. Är du pigg idag? Nej. Nej. Har du varit lite festat igår? Nej. Nej. Det är jävla bilträffar igen. Ja, jävla bilträffar. Det är någon jävel som har dratt ihop något sånt. Mm, vet fan vilken det är riktigt. Men i alla fall, ja det blir lite sent men ja. Ja. Så är det. Men nu ska vi fortsätta med den här härken idag. Ja, vi får göra det. Den ska bli klar idag va? Jag kan, den måste bli klar. Ja. Men den har ju de där förbannade skogsen. Ja, de jävlarna med. Men det hinner så mycket vi hinner. Det sparar vi till sist. Mm. Sparar det roligaste till sist. Men nu har vi inga fälgar och den jävlen har nog på semester så jag vet inte riktigt. Ja, just det. Hur fan gör vi med det då? Ja. Nosslin får... Vi får helt... Enkelt ringa till Nosslin. Ja. Så får han öppna. Ja. Men vi löser det. Det löser vi. Ja. Ja, men vi kör därifrån. Ja, jag är snart klar när du Mange. Snart klar? Ja, ja, ja. Snart. Och Marie hon sitter där borta och redigerar faktiskt. Så det är jävla IT att vara effektiv det. Det är effektivt. Det är bra. Ja. Det är bra. Bra Marie. Mm. Nej, jag och Mange vi jobbar. Eller många jobbar.
Jag ska faktiskt ta väck plast i dit. Kom man under göra det. Tant Marie, hur går det? Det ligger nog på för henne, säger jag. Jo, nu går det bra. Gör det? Går det bra nu? Har du gjort rätt nu? Ja. Okej. Okay. Filma fan mig då. Ja, filma hela tiden. Varför gör du så? Du syns ju hela du ändå. Handen täcker liksom inte dig. Ja. Så. Kolla, vad har jag gjort? Kolla, blankt fel. Nej, det går bra. Nu ska jag filma så att folk ser att jag gör någonting. Nej. Tänker jag. Nej, det går nog. Okej. Tja, nu ska vi köra en gourmet till biltema. Ner med kopplingen. Mam, mam. Hej, vänta. Mam, mam. Mam, mam, mam. Det är så man åker till Biltema på det snabbaste sättet. Måste köra turbo fan. Alltid måste sitta fast. Det är det som gör. Jag bringar dig. Han som äger bilen. Kan du filma henne? Det är fan. Ja. Nej! Fan! Bälte, jag är vettig. Jag är vettig, faktiskt. Ja, säg något kul till kameran. Var ska vi nu? Ja, vi ska nu. Ja. Vi ska till... Mogge, tror jag. Fabbo Mogge. Fast han är inte där. Han är inte där. Den jäveln, han ska tvunget åka utomlands. Ja. Jävla påhitt. Men vi ska hämta någonting. Ja, vi ska hämta någonting. Det är så jävla långt dit också. Fruktansvärt långt. Ja. Så är det när det är halvtank. Det ska hoppa överallt. Ska jag vara så? Det ska jag vara. Det ska jag vara så. Ja. Så ja. Så ja. Hög här va? Ja, ja. Det är som har varmat här. Ja. Nej, du hade framvagnen också legat här kan jag säga.
Tack så mycket Mogge, än en gång. Kolla, olje sticka med. Nej. Dom då? Skor. En bara, jag fick bara en. Jävla skit för en fot ibland. Det löser du. Ja, det löser jag. Nej, men det blir bra. Det blir det. Det blir udda, blir det. Det blir så jävla spännande att få på dem, på, eller få däck på dem och kunna testmontera dem. Ja. Kul. Varför har de så bra vägar här i Osby, Mange? Alltså varför är det så lite hål och sånt här? Nej, vänster här kanske eller? Oj! Oj! Ja, oj. Sen nu tappade vi bakvagnen. Och locken flög åt helvete. Oj. Och grannen. Grannen? Och grannen. Ja, så är det en bil till där nu. Det är Addy ju. Vad fan ska jag stå då? Vad fan ska jag klämma in mig här? Nej. Nej. Vad fan ska jag ha då? Skrapa! Ja, det skrapar! Ja, eller nej. Tycker du? Vet du varför? Det är bara för jag har halv tank nu. Du skrapar det mycket. Det är bara för att jag väljer här inne. Det är locket som gör det. Det är locket som gör det. Det var det vi skulle hämta bara. Det fint. Då går vi igen. Det tror jag i alla fall. Han stack i alla fall. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Ta kameran. Jag vill också kolla. Ja, men... Ja. Ja. Här är jag och din Pontus. Här lägger man skorna med. Nu får ni nog akta dig en... Och det är väl. Släck han av färgen och ja, det hade varit. Fuck. Oh my god. Har det blivit bra? Det är typ så. Ja, det blir riktigt fett. Ja, de är lite... Vita hela fällbanan invändigt med. Mm. Alltihopa. Det blir riktigt bra med den. Ja. Nej, men jag måste ta in sig om jag får se skiten. Men vad fan har du det så bråttom för? Man måste ha lite inlevelse. Det här nu. Alltså, åh. När pratar vi? Ser jävla fett att det skimmer. Ja, nu har vi kommit en bit. Faktiskt. Det har varit lite dåligt filmat idag kanske. Men... nu så. Jag pratar med mig själv, vem tror ni? Ja, men den började dra ihop sig. Nu ska vi köra och käka. Så... ja. Tant har blivit tjock. Ja, det skrapar så jävla mycket när du sitter där bak. Fan, har du gått upp i vikt eller? Vad fan är det frågan? Kanske vi skita den där pizzan. Ja, nu ska vi köra och käka. Osbygrillen. Nej, vad heter den? Torggrillen heter den. Torggrillen heter den. Det borde väl bli bra. Men de måste fan gå till konkurs nu när inte Mogge han käkar inte sånt längre. Säger. Han var ju stammis då. Ja, han säger det ju. Ja, han säger det ju. Går det hos han bilen då? Ja, ja, nej, men det borde han fan ha gjort för det var han som köpte mest grejer där ju. Varje söndag vi var och spelade in hemma hos Mogge-filmerna så... Var det ju storbeställningar då? Fan vad det är poliser överallt, vad händer Mange? Vad har du gjort? Det är dig de letar efter nu.
De har hört att de här OSR, de är igång igen. Fuck. Fuck. Man frågar efter, var är han, den här Mange, VV-mannen, vet ni det? Kan man köra vänster här nu, du? Ja. Ja. Det kan du. Det var ju fan vad det skapar nu. Jag hör Mange att du helt kebabballet. Ja, det hör vi. Vänster här igen, du? Nej, nej, rakt fram. Nej, rakt fram. Min pool står här nere. Va? Min pool står här. Jaså? Ja. Men vet ni det, Manges pool står där. Nej, men ja, där. Ja, där, Manges, där står den. Vi kör för att kolla på den. Oj, oj, här är mysigt. Då blinkar den inte någonting. Kolla, där står Manges pool. Ja, låg den här, Mange. Men lite. Ja. Den ser ledsen ut, tycker jag. Mm, förstår jag skämmas. Kan man köra höger upp här? Det skapar mer nu. Vänster här då? Ja. Nej, det skapar mer någon. Sen vi käkade. Men du käkar rätt jävla mycket pommes med, Mange. Ja. Ja. Hon har länge mina däck håller. Den är smäll, va? Ja. Ja, det är inte roligt den dagen. Nej. Nej. Därför behöver vi göra någonting åt det. Är det någon som har schyssta fälgar till Polo? 4x100? Med 14 eller 15 tums. Och så bra profil på däcken för det. Så får ni... Kan ni skänka dem till mig? Om ni vill. Eller hur, Mange? Ja. Är det något fel? Är det någon som har... Är någon som har ritat här? Ja, det bromsar. Ligger på, tror jag. Ja, eller bromsar kan jag. För USB så hittar vi inte på något skit. Nej, just det. Ni gör ingenting här. Det såg de ju att ni inte gjorde det på förra vloggen. Ja, precis. Ja. Titta här. Vem är någon som har bromsat? Fan, vad de bromsar här. Ja, visst. Jag kommer alltid där. Det var så. Så, nu är vi här igen. Nu ska vi göra lite till, eller? Ja, lite till med meningen. Hej. Hej, hej. Jaha? Ja. Varför står vi här egentligen? Jag vet inte. Nej, varför ska det vara så planerat och avslut? Nej, det verkar aldrig du och jag köra många när vi har filmat. Nej. Nej, men nu är vi klara för idag. Eller vi ska köra i alla fall. Ni är klara. Mange, han vill fortsätta följa. Ja. Det får han göra om han vill. Men vi har faktiskt hunnit med mycket idag. Mm. Jag tycker det. Fan, nästan hela benen är klar nu. Det är bara lite kvar framme på huden. Ja, ja. Och så lite småbitar här. Lite småbitar och lite så, lite småjusteringar. Och jag har fan, ja, det såg ni faktiskt. Jag har faktiskt med jobbat idag. Ja, faktiskt. Det har jag också gjort. Jag har polerat upp insuget och intercoolern lite. Ska fortsätta med det. Så. Jag har också jobbat. Mm. Mm. Du har redigerat ju, så du har med jobbat. Fan vad effektiv du har varit idag. Ja, och jag gillar att fått väcka all plast i på båda gällarna. Ja, det är rätt imponerande. Ja, det är imponerande. Ja, det är faktiskt lite pilligt. Mm. Mm. Nej, så vi har fått lite gjort idag. Och fälgarna har vi med hämtat. Ja, de är med. Men ja. Har ni och sett. Locken har vi satt på plats. Ja. Också. Och ja, det mesta är, det är coilsen och kränga däck som är kvar. Mm. Sen jävlar är när det drar ihop sig. Tyst. Tyst. Nej, men nu ska vi köra faktiskt. Ja. Mm. Så det lämnar vi över till dig. Tack, tack. Så ses vi i nästa vlogg. Snabblar nästa vlogg. Onsdag, va? Onsdag börjar jag. Onsdag spelar vi in nästa vlogg. Ja. Det kommer inte jag. Det kommer inte den. Då ska vi se om vi har fått på lite däck. Nej, jag kör själv. Jag kör själv på onsdag. Ja, vi kan väl se om vi har fått på lite däck på fälgarna, möjligtvis. Ja, möjligtvis. Och så ska vi börja bråka lite med coilsen, sa vi, va? Ja, för tanken är att det ska vara klart till sig, så att coilsen ska väl börja spela upp. Mm. Men hur många liter bräcklin ska jag köpa? Bara på mycket de har. Ja, Pontus han sa att man diesel kan man ta. Också. Ja. Så det kan man ju ta på en sån jävla sprayflaska till. Men ta i diesel i sån till fönsterputs. Ja. Flaska ju. Det kan man göra, ja. Ja, så det blir smidigare. Mm. Mm. Ja, du är tråkig nu. Vi står här och planerar nästa vlogg. Så de vet vad vi ska göra. Jo, det vill de veta. Det har de sagt. Mike. Ja. Nej, men nästa gång är det coils och däck som står på listan. Det är det. Ja, så vi tackar för oss för idag. Ja, vi. Hej då. Hej. Vad vill du? Vi har avslutat nu. Vi ska inte ha mer med mig idag. Du, vi sätter på den nu. Vänta. Va? Vad? Och nu får du stänga ifrån. Stänga ifrån? Eller... Ja, jag stänger ifrån nu. Nej. Hej då. Ska bara säga hej då? Ja. Ja. Hej då. Så.